Ser ut att hålla i fin form. Ja, man rör på sig lite i alla fall. Ja. Hur ser det ut här tycker du? Nej, tycker det ser ganska bra ut. Pigga ben i alla fall, så att spelarna, max av spelarna har hållit igång under sin ledighet. Hur många av de här har snurrat förbi dina, ditt P17-lag? Nej, tyvärr inte någon, utan några som har varit så pass duktiga som har till och med ännu yngre. Ja, ja, precis. Så att, men det är kul att se att det är många unga härliga talanger. Det är ett väldigt ungt lag på plats här i Abu Dhabi. Du har hand om de som är ännu yngre. Hur skulle du säga att återväxten i svensk fotboll är? Jag tycker det visar vi här med de här spelarna som är att återväxten är väldigt god. Sen är det också att man måste veta att det är ett stort steg att ta från att vara talang och ta steget upp i A-laget. Det tycker jag väl också, att våra talanger har blivit bättre och vi utbildar dem bättre i klubbarna, så att de ser ut och klarar det väldigt bra det här sista steget. Med att du jobbar inom förbundet och har varit med där ett tag, hur skulle du sammanfatta hösten och VM-kvalet som var eventuellt det som väntar här framåt nu? Jag tycker det så bra ut. Ny förbundskapten, lite nya idéer och tycker spelarna har svarat väldigt bra på Jannes sätt att spela och det har de visat i matcherna. Jag tycker de har haft en väldigt bra start. Det var nära mot Frankrike, men nu gäller det att fortsätta och utvecklas som lag och förhoppningsvis kommer det så bra ut i år. Vilken var din första vinterturné? Var du med på någon vinterturné? Mas Palomas 88? Ja, nej. Ja, jag tror inte. Jag tror vi var i Australien, hade vi någon sån här lång resa som vi 92 åker. Eller? Ja, det var. Jag kommer inte ihåg, det var så länge sedan. Så att, men du har varit med i alla fall? Jag har varit med, ja. Ett par stycken. Ja. Ja. Härligt. Tack snälla. Tack.